Hej! Nu blir det mest repetition av rätvinklig triangel. Lite nytt också med. Rätvinklig triangel. För att en triangel ska vara rätvinklig så måste det finnas en vinkel som är 90 grader. Och det betecknar vi ju med den här. Med det tecknet. Det vill säga vinkeln har en sån här rektangel där. Nya i det här är att vi ger namn åt sidorna i en rätvinklig triangel. De sidor som tillsammans bildar 90 graders vinkel, de kallas kateter. Och den motstående sidan till 90 graders vinkeln så heter hypotenusa. Det var det nya. Sen vet du ju att vinkelsumman i en triangel, oberoende om den är rät, trubbig eller spetsig, så är 180 grader. Alltså alla vinklar ihop i en triangel är 180 grader. Kommer du ihåg hur man räknar arean för en triangel? Formeln för arean är basen gånger höjden delat med 2. Och i det här fallet, när det är en rätvinklig triangel, så är det här basen och det här är höjden. Alltså kateterna så utgör basen och höjden i triangeln. Okej, då ska vi ta 2 stycken exempel. Första exemplet blir repetition just att räkna ut storleken på vinkeln. Hur stor är vinkeln alfa? Jag vet att den här vinkeln är 48 grader. Jag vet också att den här är 90. Men så vet jag också att vinkelsumman är 180 grader. Så alltså det här är resterande från 180 grader, alltså alfa. Kom ihåg att beteckna vad det du räknar. Är 180 grader minus summan av 48 och 90 grader. 180 grader minus 138 grader som blir 42 grader. Alltså alfa är 42 grader. Sen tar vi och övar en uppgift med area. I en rätvinklig triangel är kateterna 2,6 cent och 4,3 cent. Vad har då triangeln för area? Beteckna vad du ska räkna. Alltså A är lika med basen gånger höjden delat med 2. Basen är 2,6 cm. Höjden 4,3 cm. Och sen dividerat med 2. Och 2,6 gånger 4,3 blir 5,59. Sen dividerat med 2 kvadratcentimeter. 2 gällande siffror i uppgiften. 2 gällande siffror svarar 5,5 kap av där. Nian gör att du ska avrunda femman uppåt, alltså 5,6 kvadratcentimeter. Då ska du ta och repetera.